Ja, kära vänner. Då vi samlas till en högtidsstund igen. Så här är det början på veckan, ja. Trevlig måndag. Ja, eller hur? Känns som att den här veckan skulle kunna bli händelserik. Ja, man kan väl säga så att resten av dagarna ska toppa måndagen så får de ligga i. Men det lär de att göra också. Ja, men faktiskt. Ja, det rullar på ganska ordentligt. Absolut. Och ja, det är den 21 november. Nordens år 2022. Och då, mina vänner, då är det dags för ett måndagsmys. Ta-da! Det är det. Mm, det har gått ett tag nu. Det har gått ett tag. Ja. Sen senast. Ja, precis. Det har ju inte så här. Mm, det har också gått ett tag sedan, för 6 år sedan, när någon sa att de här ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de skulle få det lite kärvt. Ja, de prostituerade arbetsplatser skulle liksom tyna bort, var det någon som sa för 6 år sedan. Ja, Facebook har inte så mycket anställda kvar. Nej. Men lade de affären förut, så kan man säga. Så kan man säga, ja. Och det gäller Twitter och det... Också, ja, precis. Men de verkar inte gjort så mycket på jobbet, de där. Det verkar ju gå bra att stänga kontoren och Twitter och rulla på ändå. Så man får ju fråga sig lite, vad fan har de gjort då? Ja, ja, man vet ju inte det riktigt. Nej, alltså. Jag vet inte. Hur ska jag kunna veta det? Och ja, det där med CNN alltså. Den strategiska partnern. Till Expressen. Ja, alltså när chefen där uttrycker att han, att det är liksom olustiga uppsägningar som kommer nu i december. Men då är det väl lite så? Ja, men då är det nog så faktiskt. Ja. Det där ljuger hon liksom inte om. Nej, det tror jag inte. Ja, och som vanligt ska ni ha det absolut största och tack. Och ni märker ju själva hur det här håller på att utveckla sig nu. Och i ljuset av verkligheten så får man nog säga att alternativmedia har förändrat beteendet lite grann nu. Faktiskt. Gick över en natt, kan man säga. Det kan man ju säga. Men först ska vi som vanligt tacka för allt ni gör. Vi är så tacksamma för gåvor på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ja, att ni följer Telegramtjänsten och att ni följer underpoddar och så vidare. Fantastiskt, helt enkelt. Och på tal om dem så ser vi, ja, vi kommer ju så här till det sen, så vi tar dem och kommer dit då. Men alternativ, medierna har nu på något vis ändrat lite inriktning, lite ton. Det går inte riktigt att komma undan det här med att det är ett folkbildningsprojekt. Det handlar om att människor ska förstå nu alltså. Att människor ska reflektera, att de ska ifrågasätta, inte minst sina egna känslogrunderna, värderingar och ja, som sagt, det är verkligheten som gäller. Ja, alltså, det, alltså man, hur kan vi vara så övertygade om att det är ett stort folkbildningsprojekt då? Jo, det är för att det är den enda boten som finns mot korruption överhuvudtaget. Mm. Finns ingen annan. Nej. Jag önskar ibland att det gjorde det. För det hade varit lite lätt. Men nu är nej, jag, det kanske det gör, men jag har inte smart nog att komma på det. Så kan nej, säga. Nej, man är lite så kanske. Ja, och bröd och skådespel och spel är någonting som kommer upp här nu. Och det norska lotteritillsynet anser då att Kindred inte har gjort tillräckligt alltså. En av de får då, troligtvis. Ja, Malta-baserat. Finns det några sådana? Malta-baserat, ja. Ja, det var ju det där, den där... Det var någonting med... Tempelriddare, jag vet inte. Det, alltså, det är så långt alltså, gammal, och historia, gammal mög liksom. Ja, Kindreds maltesiska dotterbolag då, de ska få 1,2 miljoner om dagen i böter då. Det är ju schysst bötesumma om dagen. Tror du de tvättar pengar? Nej. Det vet jag inte. Varför man behöver göra det? Vi har ju gamla klassiska banker som
Hongkong Shanghai Banking Corporation. Jag trodde du skulle säga Swedbank. Vi kommer dit också, lite. Ja. Dock inte idag kanske. Det, var inte det lär vi höra. Ja, men det var inte så mycket kommer svenska jag säga banker. Ja. Ja, ska vi prata om vädret? Det här med att snöröjare i Stockholm slog ut sig av blixten, alltså flera maskiner trasiga. Vilka busiga blixtar. Busiga blixtar är det faktiskt. Ja. Ja, det får man fan lov att säga. Träffsäkra rackarna. Ja, jag vet inte. Ja. Det där är konstiga saker alltså. Ja, snöröjningsmaskiner i Stockholm. På Gotland verkar de ha sökt sig till några gamla utgrävningar och blixtrat runt lite sådär. Ja. Arla slutar och klimatkompensera och man kan inte motivera fortsätta klimatkompensationer där. Ja, och sen förbjuder då Qatar all öl, som vi sa. Ja, fattar alla allting nu? Nej, Carl Bildt fattar faktiskt ingenting. Det kan man säga. Jag vet inte, för om du scrollar ner där så kommer han näst nämligen. Nej, jo det gör han ju alltså. Ja, just det. Det. Just och det. Det är helt fantastiskt. Mm. Alltså, ja, Bildsjön och Kalle spår här Putins framtid då, och den är förlorad kan man säga. Ja. För efter 9 månader av krig så har världens näst största armé lyckats säkra kontrollen över 17% av Ukraina. Inklusive det man erövrade 2014, säger då den tidigare utrikesministern Carl Bildt. Och så säger han, ja, förr eller senare är jag övertygad om att detta krig kommer leda till att Putin politiskt förlorar även Kreml. Men nu är det så här, alltså bakslagen och avlust för Putin så här. Ja. Efter 9 månader så här. Och då förmodar jag att han vet exakt vad det var Putin ute efter här, liksom. Och så. Ja, men det borde väl ligga, ja, liksom det i sakens natur att man vet det då, va? Det tror jag. Ja. Det är klart om Putin vill ha 100% av Ukrainas territorium. Ja, men då är det ett bakslag efter 9 månader. Ja, det håller jag med om fullständigt alltså. Mm. Men jag är inte helt jävla övertygad om att han vill ha så mycket mer territorium än det han... Jag tror jag skulle säga att han inte vill ha något jävla territorium alls egentligen. Så kan man absolut säga. Det kan man göra faktiskt. Lite Krim kan man ha för att få lite Svarta havkänning där. Sådär. Men jag vet inte jag... Nej, det är ju inte territoriumet som sånt som gäller för honom. Det har jag svårt att tro alltså. Ja. Ja, jag vet inte. Det är lite konstigt nästan, va? Märklig historia. Ja, men även för en snubbe som är jävligt liksom dålig på militära verksamhet och sånt. Det vill säga, fattar att det är det jävla... Det är ju som han skriver, världens andra största armé. Såg inte vi någon sån där, han McGregor, va? Igår. McGregor? Ja, han militären. Ja, det är så han är. Jajamän, han är bra. Inom kulissen kan man väl säga så. Mm, ja, speciellt precis. När han pratar militära grejer. Då är han klockan för en sån som mig liksom. Lite på där. Ja, han är lite på där, men han har inte riktigt samma uppfattning som Carl Bildt. Nej, inte riktigt faktiskt. Nej. Det hade han inte alls det. Ganska diametralt motsatt. Ja, så jag fick den alltså. Uppfattningen i alla fall. Men nu så går vi mot ljusare tider och sådär som Carl Bildt säger då. Om vi ska i alla fall tro på vad han, vår nabo eller vår grannländare Stoltenberg säger, att det är dags för Sverige nu alltså. Ja. Och när Stoltenberg säger att det är dags för Sverige, då säger han liksom... Han höll ju något tal där som inspirerade och... eldade massorna som skickade ut rungande applåder. Ja, det gjorde de. Ja, spännande det där. Alltså. Det är mycket, mycket spännande. Mm. Det tycker jag faktiskt. Undrar vad det kan bli. Jag är den första så här, jag har inte för stora förväntningar. Ja, jo, men den här veckan har jag hyfsade förväntningar. Ja. Du, den här åsksnön alltså som väcker starkare känslor än Stockholms feministiska snöröjning. Mm. En liten tolkning eller ett litet... Ja, en liten litania från Dagens Nyheter. Det verkar lite konstigt alltså. Mm. Och ja, omen i tiden kanske. Kan det vara något sånt där kanske? Ändå, det här kan inte vara tecken i tiden kanske. Jag vet inte, det finns lite sådana där andra tecken tycker jag. Ändå. Ja, det gör det. Det verkar gå lite sådär med valfusket i alla fall för de som har valfusket. Kan man lugnt, i USA. Ja, och Brasilien. Och Tyskland. Och det verkar vara rätt så nazistiskt i Ukraina. Och Italien. Mm, det verkar det vara, ja. Mm. Finns det några kopplingar från någon speciell globalistfamilj till Italien, tror jag?
Jag vet inte vad Rothschild kan tänka sig för kopplingar, men... Det går faktiskt att länka en globalistfamilj som börjar med dubbel ja, men det gör till det. Minst 184 länder på den här planeten utan några som ja, helst visst, problem. Visst. Faktiskt. Men det är Rothschild, så jag har hört. Kasarerna. Kasarerna. Ja, vikingarna. De träffade ju kasarerna förresten, va? Ja, alltså kasarerna då, jag kollade upp det lite grann här och då, så de omnämns då i början på... 1098 första gången. Nej, 198. Ja, exakt. Det, ja, strax innan. Ja, och så hade de sitt... Och sen då, ja, runt 800-900-talet så stötte de på vikingarna. Ja. Och nu är det kasarerna som styr med det. Vad som alltså, ni vet. Det här som kung Björn och... Rökstenen och handelsvägar och härska genom söndring och muter och korruption. Och... Som är då ungefär. Ungefär fast faktiskt. Med en annan teknik. Ja, lite grann. Ja. Mm, eller tekniska prylar. Ja, vi ska läsa ett litet epos här. Blixtar och dunder, ja, magiska under, eller? Frågetecken. Ja. Många stockholmare vaknade mitt i den nedsnöade novembernatten. Nedsnöade, ja, var lite sådär kanske egentligen. Ja. Med illavarslande aningar. Putin, frågetecken, ja, ja. En ny nivå på gängvåldet, världens undergång. Twitterflöden och lokala Facebookgrupper kunde dock snabbt lämna lugnande besked. Fenomenet kallas åsksnö. Och uppkommer när blixtar och åska blandas med en kraftig snöstorm och är relativt vanligt förekommande i USA. Ja, som yrvaken hobbymeteorolog famlar man dock inte bara efter de vädermässiga utan även de kulturhistoriska föregångarna till fenomenet. Inte ens en utpräglad effektsökande konstnär som Richard Wagner utnyttjade åsksnöns suggestiva verkan i den vädermässigt dramatiska Nibelungens ring, alltså, där gudarna ändå ilar mot sin egen undergång längs själva regnbågen, eller bifrost skulle man kunna säga också då. I de här, då var vi nere där på de där igen då. Ja, och jag menar, vi vet alla vem det var som gillade Wagner väldigt mycket. Ja, det var ju så. Det är lite nazistiskt nästan också. Och där kan man säga så här att inte minst då Winifred Wagner gillade en liten mustaschprydd lirare. Han höll till väldigt mycket där. Men jag tror inte de har sikte på det där. De vet inte om det här idén när de skriver det här just nu. Alltså. Kulturhistorien är nämligen full av våldsamma snöstormar och åskväder. Men inte många i kombination. Ett av de blixtrande undantagen är filmaren Peter Jackson som i sin filmatisering av Sagan om ringen lät en åskvig träffa en bergstopp under en svår snöstorm i Karadraspasset dit mörka moln skockats av den ondskefulle trollkaren Saruman. Fick vi in den boken också? Det... Kanske var det mot bakgrund av denna bild som den nattliga åsksnön hos nutidens storstadsmänniskor väckte starkare känslor än till och med Stockholms feministiska snöröjning. Ja. Säkrast som vanligt är att söka tröst i bondepraktikan. Här står det om november och hörs då Tordön, alltså det tecknar ett gott år, alltså modern svenska då, tolkat som Tordön i november, ett gott år. Åh, vilken underbar dröm. Ha. Ja, jag kommer ju för sen troligtvis tycka att det år som kommer här kommer väldigt gott. Men jag kommer inte att tillhöra majoriteten. Jag skulle kunna säga att till och med det här året skulle kunna bli lite gott. Ja, fine, absolut. Faktiskt. Det på många sätt. Ja, det tycker nog jag också faktiskt. Men så, med det sagt så jag misstänker att vi tillhör minoritet. Men man skulle ju kunna säga då att inte, man behöver ju nästan inte hålla på med välvilliga tolkningar i den meningen när man kommer till en sån här artikel. Det är nästan så det finns liksom ett metaforiskt anslag i det där. Och han uttrycker nästan det också faktiskt. Ja, tycker jag. Ja, lite grann läs mellan raderna nu. Det skulle man kunna säga. Det faktiskt. Skulle man kunna säga. Ja, men så och det. Det är ju så här också, alltså, är man inte kapabel att göra det så vet man inte riktigt hur man ska hjälpa till. Ja, det är jävla konstig pryl alltså. Ja. Det kan vara sån här geoengineering och sådär.
Det första vädermanipuleringspatentet är ju från slutet på 1800-talet. Så jag vet inte om de har gjort några fler sådana här sätten. De kanske låg sen. Jag vet inte. Men är man lite intresserad kan man alltid googla på HARP. H-A-A-R-P. Mm. Och hur går det egentligen med vår allra bästa vetare, liksom bästvetaren? Agnes Wold, ja. Idolen. Ja. Det är ju Gretas anhörig också. Ja, ja, ja. Mm. De verkar vara liksom i den där branschen, i den familjen. Kan man väl säga, jag har varit så ett tag liksom. Mm. Men Svante Arrhenius börjar väl med det där, tror jag. Svante, ja. Mm. Men jag tror liksom alla som lyssnar på detta, de har nog lite pej på det. Ja, det tror jag också. Alltså. Och det här med klimatet liksom, fan. Men gissa om vi kommer få skiten för det också. Det lider i det här landet. Nej, det var inte om du har Arrhenius som kom på det där. Ska vi väl inte ha det då? Nej. Att de har slagit mynt av det där sen. Och sen har de kört uppåt och ner hela tiden också. Och jättekonstigt. Då har det ändå inte, Maldiverna har inte sjunkit än, så vitt jag vet. Nej, så vitt jag vet så står de på. Ja. Jag vet inte om en enda, jag menar det är många decennier nu man har hört om havshöjningar och uar som ska försvinna. Jag vet inte om någon jävla uar har försvunnit ännu. Nej. De här låga korallöarna här som var fram sen. Men jag, det är möjligt de har, alltså jag vet faktiskt inte. Men jag tycker på något sätt att om de nu hade försvunnit så har nog inte media missat liksom. Och, nej, men de borde ju ha tagit upp det. Ja, men det, liksom. Det kan man tycka, va. Titta nu här, det är allvar. Mm. Absolut. Och med all rätt i så fall liksom, för då händer ju någonting om massa uar försvinner. Ja, sådär alltså. Mm. Italien arresterar nynazister anslutna till Ukrainas nazistiska militärenhet Azov-bataljonen. Mm. Journalisten Lara Logan rapporterar att USA och dess olika underrättelsetjänster har finansierat och beväpnat nazisterna i Ukraina under lång tid, och då menar de lång tid, tror jag. Logan rapporterar att USA och dess olika underrättelsetjänster har finansierat och beväpnat nazisterna i Ukraina under lång tid. Hon förklarar att CIA gav nazister immunitet från åtal efter andra världskriget. Jag tror vi har pratat lite om det här med paperclip och det här. Ja, vi har gjort det privat, men inte så här offentligt. Men, ja, jag tror jag har haft det på några du fall. Har däremot nämnt det både här och där. Ja. Mm, men jag har inte gjort det tillsammans. Och här, det är det, så tänkte du. Mm. CIA under Allen Dull gav faktiskt immunitet från åtal till nazister, ja, i Ukraina från Nürnberg-rättegångarna. Det verkar ligga i... Allen Dull låter bekant. Nej, det var väl att de hade någonting, de där bröderna Dull. De hade någonting med en advokatbyrå som hette Sullivan Cromwell att göra det. Och det är det han Nilsen var förresten, han TikTok-killen där. Han Alibaba-liraren. Nej, Josef Tsai var det, va? Ja, det var det. Josef Tsai var det. Nilsen är TikTok, så var det. Just det. Ja, just det. Så är det, ja. Men... de här bröderna Dall då, de försvarar ju faktiskt William Wallenberg i Washington-förhandlingarna och i frågan om den här Bosch-härvan. Det var ju konstigt. Det kunde det bli så. Fick inte han förresten den där, en av de här bröderna då, han som inte blev galen? Men var det inte så att han fick någon jävla utmärkelse? Ja, han fick utmärkelse. Ja, det fick ju en galen med. Det var ju därför han var galen. Ja, det var sådär. Det verkar, så hade de lite IG Farben-aktier, hörde jag talas om en gång i statsoffentliga utredningar. Jo, det är ju svårt att förneka. Det är ju liksom fan. Det är ju offentligt till och med. Så. Det är en lång historia att USA och underrättelsetjänster finansierar och beväpnar nazister i Ukraina. Ja, vad ska man säga egentligen? Ja, igen då med paperclip och allt. Ja, jo. De har väl varit, ja, men Henry Ford var väl inte blyg när det gällde och... Nej, han fick också den där. Samma medalj. Ja, han fick också en jättestor. Ja, just det. Och sen åkte han väg till Sovjetunionen och industrialiserade det hela. Ja, men det har han gjort innan. 17. Ja, just det. Ja, så är det ju tvärtom med det. Ja, han gör det. Ja. Så är det. Nu har italiensk polis i alla fall gripit flera nazister med anknytning till den ukrainska Azov-bataljonen där. Det var det stålverket, va? Ja, just det. Det var det. Ja, det. Den har satt som råtte länge. De sålde ju sådana där konstiga järnringar därifrån, va? Jag vet, Stensö var inne på det där och att de sålde souvenirer. Jag vet inte om man skulle skicka det på Zelenskis nummerkonto i Schweiz rent utav. Nej, men nästan. Okej. Okay. Ja, det har jag nog missat helt och hållet. Sålde alltså stålen? Ja, visst. Då hade de haft det på svensk tv då. Jaha. Ja, lite reklam då. Sådär. Mm.
Det verkar ju seriöst. Det verkar ju svinseriöst. Nazistiska souvenirer. Men ja, vem vill ta det liksom? Men jag tycker det är lite dåligt då att sälja ringar. Jag förmodar att det runda. Ja. Det finns ju liksom mer raka symboler och grejer som, ja, passar. Ja, men ändå håller på. Ja, jag tycker, ja, precis. Det. Så slipper folk liksom fundera på vad fan, ja, det är för något. Ja, nej, jag vet inte. Det där är ju lite svårt att kommentera nästan. Det är bara att konstatera att det är... Du kan du scrolla upp lite där. Den här, de här fem som de tog där då i... Ja. Vad fan, sen var det stod nu försvann. Det... Hagalorden. Kallas organisationen. Det lät ju svenskt. Hagalorden. Hagalorden. Hagal, okay, oh. Så blir det. Ja, jag vet inte. Nej, inte jag aldrig. Vi får la se i alla fall. Men ja, det är ju ingen slump att det är Sirius. Annars kan man ju tänka sig att fjärilen Vinga syns på Haga i de här sammanhangen. Mm, det var lite det jag reagerade på. Var det inte någonting med kungafamiljen och nazister? Någon prinsessbröllop eller var någon sådär, va? Det har alla varit en hel del med kungafamiljen, ja, och nazister. Jag tror vi har läst lite om det. Det har vi i alla fall gjort. Det har vi gjort. Det har vi gjort. Ja. Mm. Coburg Gotha, ja. Ja. I England hette de Windsor. Ja, ja, från 17 bara. Ja, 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 exakt. Ja. Jävla snygg tajming. Ja, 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 ja. De visste när de skulle byta. Ja, ja. Ja, det där är ju lite speciellt. Alltså. Mm. Det verkar gå åt olika håll i utvecklingen, om man säger som så. Mm. Det blir väldigt bra det här, tror jag. Det tror jag med. Det tror jag inte det blir från djupa staten. Det tror jag, det är själva poängen då. Ja. Och där, dessutom tror jag det kommer ta en del tid. Ja. Så. Familjen Biden är korrumperad, anser Donald Trump. Ja, men han är, alltså han, ja, det vet ju alla. Han bara ljuger och fantiserar, ja, och kör sina konspirationsteorier. Så ja, ja. Jag vet inte. Mm. Ah, det vill jag nog ha en annan åsikt om än Donald. Så det måste lita på han. Det kanske kommer senare. Ja, det vet man inte. Kanske en annan har något att säga också. Ja, kanske det är. Vi får se. Ja, han gick inte ut på Twitter heller. Nej, han väntade där, ja. Samtidigt är Musk, fan, är för jävla rolig nu. Posta små bilderna liksom, men ja, led oss inte i frestelse. Liksom, jag tycker det är jävla roligt. Faktiskt. Och det här med att valen är riggade. Ja. Det är svårt att säga det där med hans göranden och låtanden egentligen. Mm. Jag vet aldrig. Men det handlar om folkbildning alltså, oavsett allt annat. Mm. Det är bara det som är vägen framåt. Mm. Ingenting annat. Mm, det kommer inte gå och sitta och vänta på energi. Det kommer inte räcka till och tro att... höja sina frekvenser. Det där räcker inte. Det måste ske någon form av orientering i förhållande till verkligheten. Mm. Det är det som spelar roll. Det här går inte med det här mindsetet. Det här... valutafinansiella systemet, det här monetära systemet. Mm. Det havererar ändå, den skiter blanke fan i... alla energier och vibrationer, ja, och det är fullständigt... Och fan och hans mormor. Det är faktiskt till och med fan i Wallenberg. Ja, det är fullständigt. Mm. Är det så att det är en matematisk sak som utvecklas över tid, punkt, slut. Ja. Eller matematiskt grundad. Ja, exakt. Som, ja, och då är det så. Ja, som sagt, Elon Musk, han har välkomnat Trump tillbaka till Twitter och inte Alex Jones. Nej, jag vet inte. Alex Jones fick inte komma. Men då kan man ju säga så här, Alex Jones fick i alla fall en rejäl stämning på halsen. Ja, precis. Ja. Han blir lite vite där. Ja, det fick han ju faktiskt. Kanske det som ska användas på något sätt. Det ska nog bli mer utav det, ja. Mm. Det skulle förvåna mig högerligen om så inte blev. Ja, precis. Det är bara en fråga om nej, liksom. Men det, nu är det ju upp och det kommer då. För jag menar, nu är det korta. Nu behöver vi liksom inte vänta på saker och ting så här för att det... Nej. Precis, men han har ju hållit på lite grann med yvigheter, Alex Jones. Alltså det, och jag kan säga med en gång, jag har aldrig uppskattat honom. Alltså mest har det beror på att han har varit så amerikansk gapig. Men han har ju också haft många intressanta saker. Ja. Sådär. Men jag har också alltid noterat då att han har aldrig sagt någonting om monetärmekanik eller telekominfrastruktur eller kraftproduktion, och absolut då inte om Wallenberg. Och fan, fair enough. Det kanske var bra att han inte gjorde det. Det kanske var lite väl tidigt.
Kanske. Han kanske hade en annan sak att göra som ja. Kunde påspelas ut här nu. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Mm. Det är ju som det är det. Det är ju en ja, men ingen kan ju klaga på underhållningen i alla fall då. Och den här Madame Nikki Haley. Ja, alltså. Ett tag sedan vi såg henne. Mm. Och jag, vi var ju inte så där görimponerade av henne i början. Nej, men sen när hon fortsatte på samma linje med ökad intensitet, mm. då kom vi nog på ganska snart att... Hmm. Ah, det där, riktigt så kast är det kanske inte. Nej, nej, kan nog vara på ett annat sätt. Nej, alltså. Ja. Det är många sådär som Bill Barr och Mike Pence och så vidare. Så här. De verkar ha liksom extra uppgifter helt enkelt. Ja. Lite grann sådär va. Mm. Det går liksom inte i det här moderna kriget. Att bara säga rakt fram. Nej, springa rakt fram och gripa Hillary Clinton. Kognitiv dissonans i kubik är vad man får från det. Det hade aldrig. Vill man se kaos, berätta hur det är rätt om bara. Nå jävla. Och det får vi aldrig ordning på i så fall. Det finns inte en chans. Och nu ska Nikki Haley då, antyder hon lite grann så här, att hon tänker ställa upp mot Donald Trump. Alltså. Och hon har ju aldrig förlorat något val. Och tänker hon inte börja med nu heller. Nej. Och fan, igen, det var vi inne på också. Alltså Trump måste han vara något för evigt. Nej. Det måste komma... Ja. Kanske inte blir just hon då här, det säger jag ingenting om. Mm. Men det måste komma... Och jag skulle gärna se Tulsi Gabbard faktiskt. Fan, ja, faktiskt inte utan... Det är inte utan. Men det är lite knöligt det där. Man vet ju inte heller. Liksom. Nej, men McCarthy är ju konstigt. Ja, det där är, vi får se. Det där är intressant. Han, talmannen där. Alltså, det där är lite konstigt. Där med finansieringen av den här... FXT. Genom det här kryptobedrägeriet. Mm. Vad heter det? FXT eller FXT? Ja, FXT tror jag. FXT. Ja. Jo, det där är jag. Mm. Och det är ju också som så här nu liksom att man ska ju inte springa runt och inbilla sig, för det tror jag ingen gör som tittar på detta, att republikanska partiet är okorrumperat. Nej, det är ju det som är lite av dilemmat där. Ja. Hur ska man rensa det där sen då liksom? Men först får du ta demokraterna har gjort det tillräckligt. Nu är det dags att röka ut republikanska Rhinos helt enkelt. Mm. Och de finns. Och de är nog inte så få. Nej. Nej. Så vi får se. Och det hade ju varit trevligt om DeSantis inte var en sån, men vi får se. Jag menar, de spelar ju också med korten nära kroppen. Ja, det precis gör de, och det gör de helt rätt i. Ja, medierna har ju hur som helst utropat demokraten Katie Hobbs till vinnare i media vet. Ja, precis, i Arizona då, BB39-staten alltså. Mm. Och även om klyftan mellan henne och republikanen Carrie Lake är mindre än 20 000 röster, vilket innebär att även i de bästa av tiderna så skulle en omräkning hållas alltså. Ja, så det blir det i alla fall. Ja. Och det är ju lustigt, det där har de tydligen precis ändrat på den lagen, för innan var det, om det var en skillnad på 0,1% till 0,5%. Ja, de ändrar från 0,1 till 0,5% liksom. Och det är ju gott och väl inom marginalen också. Mm. Det blir och vi kan nog utgå från att det omvalet blir hyfsat väl observerat. Ja, men det kan man väl tänka sig. Mm. Och man kan nog också utgå från att det som var här nu, det var också hyfsat hade väl inte observerat. De hade väl också det där, vad heter det, valsedelstillverkningsföretaget va? Ja, det var kanske. Det skulle inte få något. Ja, jag tror jag såg det någonstans. Ja, visst. Varför skulle de inte ha det? Ja, de hade ju så fin hemsida. Mm. Mm. Ja, Runbäck var det. Oh. Ja, just det. Svenskättling, ja. Höll på med våld. Maskiner, ja. Sen 70-talet. Ja. Och gissa var hon? I Arizona. Ja, det är det. Ja, just det. Det var det. Ja, Arizona. Ja. Arizona bor. Ja, då kanske det kan vara så. Kan ju vara så. Vi får ju se. Vi får ju se, precis. Men jag tyckte det var otroligt roligt när man googlade det ordet bara. Och så första träffen då var det företaget. Och det handlade alltså om valmaskiner. Och sidan var så gul och blå så jag bara tänkte på Ukraina hela tiden. Ja, precis. Alltså. Precis. Ja. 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 Mm.
Och var snappar vi upp det ordet någonstans? Var kom det ifrån? Det kom från en kubast. Ja. Mm. Ja, alltså det var någon som gnällde på i någon tråd också. Det här med QAnon, det är ingen bra grej. Alltså. Nej, det var absolut inte, för det finns inte. Det är medieanka. Q däremot kan vara någonting. Men vi har det problemet att vi befinner oss i någonting som de ska komma fram till och beskriva. Mm. Och det blir liksom att vi kan inte göra samma sak som de gör riktigt. Utan nu på slutet så kommer det här, så att säga, konvergera upp rätt så mycket. Rätt så mycket. Ja. Lite grann i alla fall, ja, på ena sidan. Ja, vi har kunnat räkna ut en del saker som de kanske är lite svårare att räkna ut då. De är där till exempel de extremt upprörda i USA för det här när de ska ringa 112 eller nödnummer. Ja. Att det är ett litet äckligt land som har ett telefonbolag på något vis där som bestämmer över dem. Liksom. Mm. Det tycker de är konstigt. Mm. Med all rätt. Ja. Det är bara en svensk som inte kan tycka att det är konstigt. Ja, alltså, ja, som sagt. Ja, på tal om Rhino så kanske vi har lite Dinos också. Ja, såklart. Så det, alltså. Det måste vara så. Ericsson som ett nationellt säkerhetsintresse för USA och för vår kollektiva säkerhet. Och vi kan inte tillåta att Kina tar över vår digitala infrastruktur, sa Donald Trump 2019. Mm. Och det här med Alibaba då, TikTok och Neil Chen och Joseph Tsai och så vidare. Ja, framförallt TikTok var ju väldigt negativ. Mm, väldigt, väldigt, väldigt negativ. Alltså. Ja, det är liksom en rena avlyssningsapparat. Ja, det är ungefär som så. Och nu kommer det alltså en demokrat här då som sitter och blir intervjuad någonstans. Mm. I Fox News, ja, faktiskt. Ja. Och säger det liksom att ni, alltså han hade helt rätt vad det gällde TikTok. Och han säger till och med liksom att tyvärr måste jag erkänna det, va? Ja. Men ja. Ja, ja, nu ska vi säga att vi fick ett sällskap här inne och det ville vi inte ha just där. Alltså, nej, inte just nu. Sådär. Ja. Man kan säga att alla folk som brukar ringa till Karl sådär måndag och onsdag och fredag gör det helst inte mellan sig 12:01 fram till 4 på eftermiddagen. Sådär, för då är det inspelningen. Ja, och demokraternas senator Mark Warner medger att Trump hade rätt om att TikTok var ett enormt hot, alltså. Mm. Och ja, det... Nu kan ju för sig att både Warner och Trump har fel, men... Ja. Det tror vi väl inte riktigt på, faktiskt. Men som sagt, man ska inte vara sådär lite sådär onyanserad att man glömmer bort den djupa staten i de här sammanhangen och tror att det här är Kina mot USA i någon form av... egentlig mening. Det är inte så, alltså. Nej, det som måste till nu liksom för att i alla fall jag ska klara av att prata med folk i större allmänhet, det måste etableras en allmän medvetenhet om att den djupa staten finns. Mm. Nej, det är som bara, det går inte att prata med folk när de inte ens, nej. Då blir länder, och det är meningslöst för min del liksom. Det, ja. Den sociala medieplattformens modbolag ByteDance har kopplingar till kinesiska kommunistpartiet. Fanns det inte någon sån här Panda Electronics också i de här sammanhangen? Det gjorde det. Jo, det gjorde det, va? Ja, det gjorde det. Ja. Och jag vet att... Ja, jag får återupprätta mig själv då. Det finns en blogg på internet som heter Kanor. Det finns en sökfunktion på det. Där kan man faktiskt skriva in Panda Electronics och se om man hittar något. Ja, det kan man göra. Jag är helt övertygad om att man gör det. Mm. Jag kan säga så, hittar man inte något där så är det någon som varit inne och tappat bort massa saker. Mm. Och det tror jag inte. Det är inte läge för att ta bort sånt. Nej, det tror jag inte. Eller ja, det är ju läge för vissa om de har kunnat. Men... Mm. Så. Jaha, Brottsoffermyndigheten vill dubbla ersättningen för kränkningen. Det här är ju lite intressant då. Kränkningen, ja. Mm. Men alla som har blivit kränkta av Facebook och Twitter och YouTube. Ja. Men alltså, man hamnar ändå i en jävla moral, kränkt över lågarna liksom. Mm. Om nu någon gjorde någonting till och med liksom, de ville försöka kränka mig verkligen, om man kan bli kränkt då. Ja, nej, precis. Ja. Du, så kommer vi in på barnhandlaren, dyker upp här nu idag. Den lilla halvvidan. Ja, precis, alltså. Det är ju... Jävla torsk. Ja, det ser ut som. Ja. Men som sagt, det är ju gammalt det här också. Mm. Och uppenbart, alltså. Mm.
Ja. Det här kan ju inte vara något som varit okänt. Man skulle ju kunna tänka sig att säkerhetstjänsterna skulle ha gjort någonting åt det här, va? Kan man tycka. Faktiskt. Ja, men trots allt så visar det sig nu här i Dagens Nyheter att 2003 tog Kristersson över som ordförande för Adoptionscentrum och världens näst största adoptionsförmedling, alltså. Ja. Och sitter han där i 2 år. Ja, Sveriges statsminister var då kommunalråd i Strängnäs, alltså. Ja, det där är ju mycket speciellt. Alltså, vad man kommer fram till i Dagens Nyheter idag, det är att det där är ju rena barnhandelsinstitutionerna. Alltså. Och det, man köpte och sålde barn och han blev informerad och gjorde inget åt det. Nej, precis. Och när han ställs till svar, står inte långt efter han avgår där 2005 eller någonting. Då, ja, jag kommer inte ihåg det skulle man. Han svarar ju på det liksom. Och man, man känner ju liksom hur någonting... Ja, det var ju rena handeln, det var ju priser. Ja. Alltså, men enligt han så var det nej, för hade han förstått att det var på det sättet så hade han ju naturligtvis tagit det på något mer precis. Än löjligt allvar liksom. Va? Det, ja. Ja, så han förstod helt enkelt inte, trots att alla sa till honom. Men DNs granskning visar att Ulf Kristersson redan ett år tidigare fått information om en helt annan kinesisk barnhandelsskandal. Alltså. Ja. Och i juli 2004 rapporterade Dagens Nyheter att minst 76 nyfödda barn hade köpts från sjukhus och sedan sålts vidare till barnlösa. 95 personer hade gripits misstänkta för människohandel. Alltså. Detta fick Ulf Kristersson reda på. Det säger Margareta Josefsson, då Henningsson, som vid tidpunkten var informationsansvarig på Adoptionscentrum och den som intervjuades av DN 2004. Och grejen är det ju hon, den där, nej, det är inte det som står där. Det var ju Ekis Ekman skrev en artikel om detta då alldeles. Mm. Och där frågan, vad visste Ulf Kristersson om de stulna barnen i Kina? Skriver hon då 2018 faktiskt. Mm. Så sent så. Och då svarar alltså Kristersson på sin Facebook-sida. Han kallar ju texten grundlös och kränkande naturligtvis. Och han skriver, ingenting var viktigare för mig än att verksamheten präglades av extremt hög integritet. Ja, det tror fan man håller på med barnhandel. Mm. Ja, men så. Och hade sådana problem aktualiserats under min tid som ordförande, så kan jag garantera att jag hade engagerat mig i frågan. Ingenting var viktigare för mig än att verksamheten präglades av en extremt hög integritet, skrev Kristersson. Och det är lika bra att jag inte säger någonting om det faktiskt. Ja. Ja, det var ju konstigt alltså. Mm. Vid alla större händelser informerades ordförande och styrelse, säger den här donnan då, Margaret Josefsson då. Mm. Ja, då Henningsson. Ja, men det är konstigt, det gjorde vi alltid alltså. Mm. Det här var en större händelse och så Kristersson fick informationen. Han fick det. Det var ju konstigt alltså. Men han förstod den inte som folk förstår, alla andra förstår den när de får den. Nej, tydligen inte. Men han förstod den inte. Han hade inte integritet och gjorde ingenting. Mm, ungefär så. Ja, det var ju lite speciellt alltså. Det var ju svenskt politiskt. Och det här kommer nu alltså. Mm, kommer nu. Det är dags för precis. Sverige, säger... Ja, säger Stoltenberg. Ja, ja, man vet ju inte. Och jag menar, det är ju jättebra. Jag menar, vad fan ska man säga? Ett land vars statsminister är en barnhandlare, ser det jävligt bra ut i omvärldens ögon? Är det skitsvårt att förstå att... Jag menar, hur mycket lägre ska det behöva bli när det gäller moralisk förtappning? Ja, det... Sälja barn, liksom. Det finns kanske värre... Det där är dåligt, det är riktigt jävla pissdåligt, det är det. Det avslutas så här när det är ett långt artikel, alltså frågan går tillbaka till ordföranden för Adoptionscentrum. Alltså. Skulle han ha vetat det här? Journalisten svarade, ja. Det skulle. Och grejen är, och egentligen är det lite felställt det. Skulle han veta? Han visste det ju. Ja. Skulle han förstått det bättre? Ja. Mm. Det är där det ligger liksom, han visste med förståelsen. Förstås enskilt. Ja. Mm. Han hävdade uppenbarligen att han förstod inte att det var så illa som alla andra förstod. Mm. Det verkar som att de har påbörjat lite utredningar även om sådana här framstående residenter. Statstjänstemän, höll på att säga. P-residenter. P-residenter, ja. Precis. Ja. Mm. Human trafficking där med. Ja. Mm. Tänk alltså. För men det är inte så, det är inte så jävla mycket bättre att sälja vuxna människor än barn alltså. Det är inte. Det är lite bättre men inte mycket bättre. Alltså. Det är... Ja.
Arla slutar klimatkompensera. Jag tror det här med klimatet, Mariana. Det blir lite sotödigt ute också nu. Det börjar bli lite stöntigt helt enkelt. Och ja, det verkar inte gå så bra för svenska underrättelsetjänster helt enkelt. Nej. Svenska agenter i andra länder kan bli röjda källor utomlands som lämnar uppgifter i Sverige kan bli dubbelagenter. Det konstaterar två experter som SVT Nyheter har talat med angående åtalet mot två bröder för grovt spioneri. Man skulle väl kunna säga att det är rätt så säkert att källor utomlands har blivit dubbelagenter och Sveriges agenter i andra länder är röjda, skulle jag vilja påstå. Sen ganska länge. Länge tillbaka, va? Alltså, är det någon underrättelsetjänst som är hyfsat jävla väl kartlagd av alla andra underrättelsetjänst, så är det nog den svenska. Just nu är det nog så, Det kan nog vara så, ja. Faktiskt. Ja, ytterst handlar det om risk för liv och hälsa, säger Tom Tavenius, som har arbetat inom både Säpo och Försvarsmakten. Ja, den äldre nu spionåtalade brodern har själv uppgett i förhör att han har arbetat på Säpos kontraspionage. Enligt uppgifter i tidningen Dagens Nyheter ska han även ha arbetat på kontoret för särskild inhämtning, KSI alltså. Det är en mycket hemlig organisation under den militära underrättelsetjänsten MUST då. Om hemligstämplade uppgifter från KSI läckt till främmande makt är det ytterst problematiskt, menar Tom Tavenius, som tidigare jobbat inom Säpo på Försvarsmakten, alltså nu ställföreträdande säkerhetschef på SVT. Men om jag säger också då, om hemligstämplade uppgifter från vad som helst läcker till främmande makt, det är inte ytterst problematiskt då? Alltså. Ja, alltså, det är bara just från KSI? Ja, jag vet inte. Ja, bara en liten sån där underhåll. Ja, när man i alla fall. Worst case scenariot är en ren katastrof, säger den Jörgen Elving. Katastrof för vem? Ur vilket perspektiv då? Enligt Elving skulle källor och kontakter som Sverige har utomlands kunnat bli röjda, och det kan i sin tur ha lett till att de blivit värvade av motståndarsidan eller då kanske försedda med stackel och sådär. Men i alla fall spelar dubbelt, och det kan ju, ja, jag är inte så svensk då, men jag ser inte det som en katastrof. Jag ser det som direkt nödvändigt. Ja. Det där är ju väldigt konstigt. Alltså, det kan innebära att de är i princip oanvändbara framgivet. Vilken jävla otur. Ja, det är fan. Det var ju tråkigt. Ja, det var ju tråkigt. Tråkigt. Vad ska vi med dem där till? Ja, det frågar inte mig. Ja. För jag har inget bra svar på det. Nej. Jörgen Elving är inte förvånad att utredningen pågått under många år. Han har själv deltagit i liknande utredningar och uppger att det kan ta lång tid innan man har tydliga bevis i fall som det här alltså. De är enormt svåra, de här utredningarna. Man måste röra sig mycket försiktigt framåt när man lägger det här pusslet. Röjer man sig kan alla bevis förstöras. Ja, ungefär som man vad ska man säga, motverkar den djupa staten helt enkelt. Ja, och ena broderns advokat Anton Strand har tidigare sagt till SVT Nyheter: min klient förnekar allt som läggs honom till last. Han bestrider att han skulle ha gjort något felaktigt överhuvudtaget. Ja, det kan man ju fan tänka sig. Alltså, det kan ju vara så här att det här är en plantering. Kan det vara annat? Nej, det kan inte vara. Och vi kommer tillbaka till det när det gäller Sundsvall till exempel. Det gör vi också. Det här har pågått länge. Och då kan man säga så här att Kristersson fick det där jobbet redan då. För det är ungefär samma tid som det här lilla eposet med Skifu börjar spela ut sig. Det är också 20 år där. Ja. Han har märkt upptänkt till länge. Det var ju långt innan att Deripaska försökte sno Putins penna i alla fall. Ja, så är det. Så är det faktiskt. Ja, det hade han nog tänkt. Han förnekar allt som läggs honom till last. Ja. Han bestrider att han skulle gjort något felaktigt överhuvudtaget. Han blåser. Det säger bonusen också. Det gör hon. Och hon är i alla fall träffat amerikanska myndigheter. Det är helt säkert. Ja, det har hon till och med sagt. Eller? Jo, men det sa hon. Och stackars han, Bill Browder där. Den Magnitsky-akten där. Blir inte den lite fel nu? Var den någonsin rätt? Nej, men de här, det är folkrättsbrott och såna här grejer som sorterar in där.
De måste ju skratta ihjäl sig på Lundins kontor. När det inte går att ta dem i den ändan. Då kommer det bli en annan ända, alldeles säkert. För folkrättsbrott är det lika förbannat. Tråkig historia. Det blir en annan lagstiftning då, kanske. Tråkig historia. De kanske inte är oligarkiska. Ja, men nej, de är inte så... Ja, men så. Men så, ja. De är inte så oligarkiska. Så. Jaha, och det här med kurderna och... Turkiet. Ja, nej, jag vet inte heller igen vad vi ska säga så här. Det är klart att det måste finnas massor av människor och då framförallt legoknäktar i de här sammanhangen. Och de ska ju och de ska hanteras, och de ska förmodligen kvarstanna på platsen i en rätt så stor utsträckning. Ja, alltså det blir ju samma det. Vad ska vi med dem till? Ja, det blir ju lite så alltså. Faktiskt. Ja. Och sen kommer cirkulera en liten film på makaronen, eller lille krummelur. Ja, han var sen en liten hörring där. Någon som försökte räta ut honom, men ja, det gick det inte. Nej, han får en smäll från allmänheten. Han är lika klunkig ändå. Ja. Och det är det, ja, jag vet inte alltså. Det är inte första gången han får en ullflygfrösten från folk sådär, men... Ja, alltså, man undrar hur lång tid det tar innan det är en hel del jävla människor som inte kommer kunna visas utomhus överhuvudtaget, va? Barnhandlare, till exempel. Det är så. Och sen har vi då den här Giorgia Meloni. Och det får man väl ändå säga, hon... Ja, ett litet ampert anförande helt enkelt om vad hon anser om kolonialväldsfasonerna som Frankrike fortfarande begagnar sig av i Afrika ja, inte minst då Kongo-Kinshasa heter det, va? Nej, Burkina Faso så, ja, det precis. Men, ja, det är som barnen gräver guld i Burkina Faso och franska staten. Det är de som fixar svenska pass också. De tar 50% i skatt på exporten. Barnarbete, ja. Det kan man säga. Och naturligtvis då så är ju Burkina Faso ett av de fattigaste länderna i Afrika. Det är ju helt givet, vi inte ens tala om. Nej. Ja, de och Mali och gissa om fransmän. Nu är de faktiskt inte kvar där med svenskarna. De är kvar Mali, va? Men det ger sig med det med. Ja. Det är en målt otäck faktiskt. Ja, men det är drönarna där. Ja, man vet, man kommer 10 000 år sedan när alla kan skjuta ett skatt. Ja, då är det ju som det är alltså. Ja, då är det som det är liksom. Och jag menar, det är ju en teknik som... tekniken är verklig. Den finns. Ja. Det är inte trickfilmat. Och som sagt, det här med valintegriteten i Arizona då är ju som Arizona, det är. Arizona, Maricopa County. Känner vi igen det från 2020, Maricopa? Tror du det har varit någon övervåkning där? Så den här gången? Ja, de hade i alla fall lagt... en rejäl slant på det. Ja, Corey Lake, då den ena kandidaten, henne, de har lagt ner 2 miljoner på övervakning. Dollar alltså. Dollar. 20 miljoner spänn. Ja, det blir ju lite övervakning. Ja, lite övervakning borde det bli. Ja, en kvart, 20 minuter. En kort. När det verkligen gäller. Ja, så kan det vara alltså. Ja, USA, nynazister, ASO-bataljonen. Ja. Avdelningen bunta ihop och slå ihjäl eller gå i fronten och inte tillåtas vända om alltså. Ja, en artikel från RT, det är om en amerikansk neonazist då, som har varit i Ukraina med ASO-bataljonen och härjat och tatuerade hela ansiktet. Han ser förjävlig ut, har det inte utsagt. Det är ju hans ensak, vill man se ut så måste man ju få göra det. Ja. Men det här är ju lite, det börjar ju bli lite väl tycker jag nästan. Ja, man kan också säga, ja, det är inte den artikeln som kommer översättas och printas i svensk press, så kan man säga. Nej. Jaha, och som sagt, det här med Donald Trump och vad gör han? För det var ju det som var lite konstigt, att Marine State där skrev Elon Musk, och då menar han på Twitter, eller... Ja, det kan man ju fråga sig. Han fick ju tillbaka sitt konto, men annars har han inte använt det än. Så. Jag vet inte. Nej, det är det kan man. Alltså, det är mycket hintar och glidningar. Men någonting som var jävla intressant just när det gäller Twitter, det var ju att på
på Donald Trumps konto. Där stod det då liksom 45:e presidenten. Och, ja, just det. Går man in och tittar på Bidens konto så står det... Det finns flera. Det finns White House, White House också. Men där är han bara representant för den amerikanska staten, va? Ja, mm. Det stod... Det, ja, vad fan var det stod? Ja, det var ett ord. United States Government Official. Ja, stod det bara. På en profil som han hade. Liksom, aha. Ja. Jag vet inte vad man ska dra. Det står ju vad det står. Jag tycker det är lite konstigt om han nu är president. Så... Varför skriver de inte det? Ja, vad det där är för någonting nu. Alltså, men som sagt, vi alla hoppas ju på, i alla fall många hoppas på, att det inte ska gå så långt så att det blir, så att säga, kinetisk militär verksamhet i spelet. Trevligt. Alltså, det vore ju faktiskt trevligt. Ja, ja. Så, ja, det är inte så många drag kvar i det här spelet egentligen, utan ja, alla vet vad det ska bli, men de försöker sprattla ändå för att, så att säga, fördröja det här, få till ett kaos. Mm. Men det vet man ju å andra sidan, från en sida som bekämpar den djupa staten, att det är ju det modus operandi som de är liksom, ja, det är nödda och tvungna, ja, att göra. Så det finns liksom inget annat, alltså. Mm. De kan inte göra någonting, alltså, och som sagt, militären finns i bakgrunden i det här. Och, de ja. Och det bara vad det blir då, det blir kanske möjligtvis åtminstone en fråga hemma i USA, när man ska då skrämma upp folk då med det här. Och ja, som sagt, om man inte springer ut och demonstrerar och så nu, så blir det nog lite bättre, alltså. För det som kommer springa ut och stimma, det är det som är betalt för att springa ut och stimma. Och de kommer naturligtvis att springa runt med trumpkepsar på huvudet. Visst, man får vara idiot för att inte begripa det ännu. Ja. Faktiskt. Ja, precis. Alltså. Och då, dessutom då, hela, ja, Trump och hela ligger och uppmanar dessutom folk att ta det lugnt. Liksom. Mm. Ja. Gå inte ut liksom och ge efter för det där, för då, nej. Ja, som sagt, det handlar om folkbildning, alltså. De måste förstå, människor måste förstå innebörden, alltså, i den djupa statens handlande. Mm. Så länge det finns en chans så kommer den djupa staten alltid tillbaka, alltså. Det är så. Ja. Egoismen kommer alltid tillbaka så fort den får ett lite fäste på ett slut. Mm. Det gäller att sträva åt andra hållet. Medvetet. Strävar man för lite så hamnar man fel. Mm. Punkt. Jävla slut, alltså. Mm. Och det är bara att bita ihop och kämpa. Det är liksom inget annat. Man bryter ihop och kommer Och det är så viktigt då, alltså, att det större flertalet börjar känna till vad den djupa staten gör, gjort och vad den står för. Vet man inte det, är man inte beredd att ta reda på fakta kring den djupa staten, ja, då famlar man i mörkret hela tiden, alltså. Det är vad som är här. Och det här landet är fullt, eller i det här landet är djupa staten fortfarande en konspirationsteori. Ja, av någon anledning. Ja. Och jag menar, nu för tiden är ju konspirationsteori, det är ju fan spoiler alert. Ja, precis, alltså. Mm. Ja, det blir roligt. Och det här är ett informationskrig, alltså. Så det är liksom inte, ja... Det är 80% då, ja, av det moderna kriget. Minst, ja, alltså. Men till och med ledarna i Iran går ut och säger liksom att det är idiot kring det. Ja. Och de har rätt. Är det? Mm. Ja, så här. Och man har i USA kommit fram till att man är ganska benäget bistånd från djupa staten och försökt fördumma befolkningen. Det vet jag inte om man kan säga att man har gjort i Sverige, kanske. Inte gjort något annat. Det är ju så. Men så här, vi hade bottniska handelståget redan 1350. Då fanns det, var flera hundra år kvar till USA. Ja, det är lite olika där. Så hjärntvätten sitter olika hårt. Alltså. Ja, det ska man ha klart för sig. Alltså. Ja. Frågan är ju då om det finns fler geografiska ytor än Sverige där formateringen har pågått så jävla länge och medvetet under så lång tid, liksom. Det kan man fråga. Ja, det är ju det, alltså. Mm. Det kan man faktiskt fråga. Det kan man vara helt säker på att... Det är inte ett av de yngsta länderna på planeten. Nej, det är ju det. Mm. Men vi har ingen konstitution. Nej, och ingen maktdelningsprincip. Nej. Hur kan det bli så konstigt? Mm, och vi har ingen historia bakom 800-talet i princip med anskar. Mm. Det är vad som finns. Där är det liksom. Dött, alltså. Där är det konstigt. Där är det helt, alltså. Mm.
Ja, och det ja. Som är efter 800-talet, då har vi den här rukstenen och grejer. Än en gång, jag tror jag såg det förra gången också. Den är värd att titta på. Och man måste fråga sig när man tittar, men hur fan har de andra lyckas missa de här tolkningarna som han gör? Ja, det här är konstigt alltså. Ja, märkligt. Ja, och världen rustar ner. Ja. Eller rättare sagt... Djupa staten avväpnas. Så kan man, så kan man också uttrycka. Ja. De här vapnen man skickar till Ukraina, de verkar få lite olika vägar. Verkar få fötter. Ja, hamnar hos terrorister. Men kan man veta att det just det vapnet kom därifrån? Är de i spåning på det eller någonting? Eller hur? Ah, jag vet inte alltså. Jag vet att de kan spåra sparkcyklar i Sundsvall, det vet jag. De kommer aldrig på när det där, de här grejerna. I rest my case. Ja, men fan, det finns ju inte ens något sådär. Man kan inte ens vara ironisk och satirisk med det här som är nu liksom. Nej. Ja, får de på det före eller efter det visar sig finnas spårning på vapenleveranserna kan man ju fråga sig. Det kan man fråga sig. Ja, det kan man fråga sig faktiskt. Ja, och Trump, han är som sagt tveksam till att twittra. Än så länge har han sitt första tweet gott efter att ha blivit återinsatt. Ja. Ja. Och vad ska man säga? Man kan säga att Ryssland har ganska hög precision i sina bombningar om de vill. Ja, det är ju lite grann det där. Alltså, vi snackar ju några meter när. Va? Ja, jag kommer ihåg när de sköt från vad det Kaspiska havet, Svarta havet, ner till Svarta havet. Ja, var det väl några hundra mil liksom. Ja, ett gäng då. Mil. Ja, ett gäng och allihop träffar inom 3x3 meter liksom. Mm. Vad de sa i alla fall, jag var inte där och tittade. Mm. Så, det var ingen som motsade det. Det kan... Nej. Nej. Så det blir, och det blir lite konstigt då i ljuset av det här som Carl Bildt säger. Ja, det är ju så. Alltså det är ju oerhörd skillnad i kapacitet när det gäller artillerisystem och så vidare i det här. Det går ju liksom inte jättekonstigt. Mm. Och det är precis när det kommer fram då att det är ukrainare som skjuter på ryssar. Alltså, ja, de som de har tagit i fång och sådär. Mm. Nej, det är helt mystifierande. Ja, så lite fick så, jag in det också. Ja. Och som sagt, till faktiskt nöda och tvungna då, så är FN då tvungna att säga till Ukraina att man måste utreda den här videon då med den här exekutionen av ryska krigsfångar. Ja. De ligger på marken där tydligen i Ukraina runt på skjutrarna. Ja. Och ja, men som man ska ha, även om man ser fan folk dör på riktigt. Så är det. Mm. Så är det. Men vi måste nog få slut på det här en gång för alla. Va? Ja, det måste vi faktiskt. Det här med legoknäkteri, alltså storskaligt, det vet jag inte. Jo, det vet du visst. Ja, det vet jag faktiskt. Ja. New York Times bekräftar äktheten av videorna, alltså där soldater från Ukrainas väpnade styrkor dödar tillfångatagna ryska soldater. Ja, det är konstigt, Conny. Jo, det var jättekonstigt. Mm. Det är ju tur att det finns krigslagar som man kan döma dem då. Mm. Krigslagar kan vara ett av de mest paradoxala ord jag vet faktiskt. Ja. Ja. Tyska armén har ett litet... De känns avväpnade. De är lite kort med ammunitionen. Det var väl tråkigt då. De får väl sjunga. Ja, då, nu ska vi vara snälla. Det kan man. Ja, så kan man väl tänka sig. Ja. Vi ska inte tala om Bofors och Krupp. Vi var inte med när som krutet fanns upp. Så är det. Ja. Och tror du inte det kan smälla? Nej. Och det är klart, har du ingen ammunition, men då kan det fan inte smälla. Ja, det kan. Det andra kan ju ha ammunition som man kan leverera i hög hastighet. Mm. Ja. Men ja, så med det igen, så vi vill hoppas att det blir så jävla lite kinetisk energi som möjligt, men man ska nog inte tro att vi helt slipper undan det. Nej. Och den här Lloyd Austin, han tycker minsann att Ryssland har imponerande
ja, så att säga. Ja, alltså det är militärt garnityr, det är klart. Ja, men det får man väl säga. Man skjuter 150 mil ett gäng missiler och träffar en gång 3x3 meter. Men ja, det är imponerande. Jag är imponerande. Ja. Det är fan tekniskt bra gjort. Ja. Och vad ska man säga? De militärer som gör de här analyser i våra medierna då, de är ju lite som de är de alltså. Vi får nog nästan räkna in passekivet till schatteringen som har, gör saker som man egentligen inte kanske tyckte skulle vara så roligt att göra. Lite grann sådär. Alltså. Ja, det är omöjligt att tro att han tror på vad han säger. Ja, men så va. Jag tror nej, jag tror inte Carl Bildt tror vad han säger heller. Ändå säger han det. Vad säger det? Ja. Ja, det där är ju lite märkligt alltså, undrar, måste man säga. Faktiskt. Är det? Är han egentligen försvarsministern? Eller det kan man undra. Och sen drar han naturligtvis då det. Ja, de har väldigt imponerande val. Men då har de inte lyckats ta Ukraina. Nej, de kanske inte... Vad har de själva sagt? Har de sagt liksom, vi ska ha hela Ukraina? Har de sagt det? Jag har inte hört det. Nej, inte jag. Nej. Det enda jag har hört dem säga, det är en specialoperation. Avnazifiering. Demilitarisering. Gärna neutralt. Sverige som förlag har de sagt. Intressant. Och det blir ju också så här nu, om de nu har så imponerande vapen och det har de, då skulle de kunna ta Ukraina om de har velat det. De har inte gjort det. Alltså, ja, vad sa de där? De var ju några år sedan där, typ 2015 där någonstans, och så sa någon västerlänning som sa att de skulle ju liksom kunna ta det här på 14 dagar liksom, och hur det går liksom, så. Och då svarade faktiskt ryssarna och sa nej, vi tar det här på 14 timmar. 14 timmar var det, Och det var nog ingen lök. Nej, absolut inte. Så uppenbarligen finns inte viljan till att göra det. Nej, det är klart. Alltså, det är någon annan vilja de har. Sen får liksom den här jävla Blinken och Bildsköne Kalle stå där och se ut som idioter då. Det kan vara en av poängerna med det hela. Och McGregor, han påstår i alla fall då att Ukraina har redan, att Milley sa då, då att Ukraina har redan gjort allt som står i deras makt och nu är bästa ögonblicket för förhandlingar. Milley är rädd och med rätta då, och det är med rätta, så ja. Han förstår att vi absolut inte har någon ammunition, bränsle, reservdelar kvar. Vi har inte tillräckligt med arbetskraft för att konfrontera Ryssland helt enkelt. Ja, men jävla mesa, det har ju inte ryssarna heller. De får göra samma som de, bygga om de era kylskåp. Ja, kom hit och sno några fartkameror liksom. Ja, vi har gott om dem. Ja. Helvete, bara sluta gnäll. Ja. Ryssarna gnäller ju inte, de bygger på bara, de tar sina kylskåp. Ja. Och så får ni däng. Och när det blir lite kallt nu, då är ju risken alltså uppenbar att det här börjar bli lite mera militärkinetiskt. Man kan ju stora, när marken fryser så kan ju tunga saker röra sig på marken. Det kommer man inte ifrån. Nej, det är ju så. Och Taiwan det... kanske då? Ja, fast jag tänkte hålla mig i Ukraina ett tag där också. För det var som det här med Legoslåten som är på förelse. Och kvarstanna på plats. Men i Ukraina finns det ISIS-soldater eller IS-soldater betalade av USA. Vilka är det mer som brukar betala IS? Något telefonföretag någonstans. Någon... Men de gick inte att fälla för det, va? Nej, det gick inte, säger du. Nej, det går inte att fälla dem för något. Men samröret med, samröret med terrorismen i alla fall är uppenbar när man har betalat dem. Och då måste man ju faktiskt tänka sig att då kanske på något vis amerikansk militärstrafflagstiftning kommer att, så att säga, jag tänker inte utsluta kliva fram i skuggorna. Jag tänker inte utsluta det. Nej. Tänker jag inte göra. Och dessutom så kan man ju säga att har man samverkat med terrorister, då tror jag att Magnitsky-akten faktiskt gäller för det också. Skulle kunna vara så. Och då är det beslag. Då är det expropriation på det här. Bara. Och sen finns det exekutiva ordrar och grejer. Som, man kan väl säga att det här är ganska så väl hanterat vad det ser ut alltså.
faktiskt. Ja, men typ alltså. Det måste man säga. Och som sagt, the best kept secret of the deep state alltså. Eller free people's movement då. Mm. Mm. Det här är bra grejer då, nu alltså. Mm. Riktigt, riktigt bra. Det är själva fundamentet för allting vi ser omkring oss faktiskt. Mm. Och ja, det har varit då en skottlossning på en HBQT-klubb, va? Och det är naturligtvis, alltså det kan ju verka en annan ryckelig baxlar. Men det dör folk som sagt, jag kan beklaga det, va? Men det, vi kommer inte undan sån här skit. Men det är ju bara spratter liksom. Ja, det är ju så. Det är det. Sen får det låta hur du, alltså jag beklagar verkligen när människor dör. Mm. Det, och Carrie Lake, hon säger att hon kommer faktiskt att bli guvernör. Hon verkar jävla övertygad alltså. Fan, kan hon vara så säker på det? De kanske har en palliativ. Ja, jag vet inte. Måste ju ha något sånt där alltså. Mm. Ja, på tal om, vi började lite med massmedia där ju, här och CNN där de sparka. Ja, nu har vi CBS News. Ja, i och med att det var så dåligt på Twitter så nu måste de gå över det. Så vi tänker inte vara det längre. 40 timmar senare så ångrar de sådär. Tillbaka. Och det roliga är ju också att under den tiden så fortsatte de posta på typ TikTok. Ja. Den var tydligen inte lika farlig. Nu sitter demokrater och säger att Trump hade helt rätt i det. Och CBS News gör så här. Det verkar gå bra för dem. Eller hur? Ja. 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 Ja, Sverige behöver vara mer offensivt för att inte halka efter i EU-politiken, skriver Marcus Wallenberg, Anders Lindberg och Tula Teri i en debattartikel i Dagens Nyheter. Det är ju kanske inte Anders Lindberg, jag har inte kollat. Men, Ja, jag vet inte vilka. Enligt skribenterna som är ordförande, vice ordförande respektive vd i Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin, IVA, är ett starkare Sverige i EU en förutsättning för att både Sverige och svenska företag ska stå sig i den internationella konkurrensen alltså. Ja, det var inte den Anders Lindberg. Nej, det kom ju ordförande, vice ordförande och så vidare. Ja, det där är ju lite märkligt kanske. Mm. Alltså nästa lilla grej som kommer, det här globaliseringens ikon, alltså knarkbanken framför andra. HSBC, alltså Hong Kong Shanghai Banking Corporation. De kan lite om kistor med opium. En bank som startades för att hantera knarkhandeln och liksom har varit fälld evighet, långt in i modern för knarkhandel, tvätta pengar, allting och så. Och så gråter alltså de tårar över att globaliseringens ikon riskeras att slita i tur. Jaha. Ja. Men fint, du vet ju det. Ja, men det är att ni hade gärna sett den vara kvar. Ja. Det ser inte jag. Nej, men det är lite som det är alltså. Det är verkligen som det är alltså. Jag men jag är inte helt säker på att de är görnöjda på det när de får skriva. Så det. Nej. Du vet, penningsmugglare som åker fast i Danmark. Ja. Mm, det är bara svenskar också. Ja, svenska medborgare, det är bäst att säga. Annars kommer det någon, nej, finns svenskar. Ja, jag vet inte. Konstigt det där. Men det är terroristfinansiering, nej. Nej, det kan jag inte tänka. Nu vart man inte fälld för det. Det är pensionsförsäkring eller någonting. Nej, det kan jag tänka mig. De flesta var på väg till Turkiet. Det finns i alla fall inga terrorister där. Ja, men så. Och att det dessutom skulle ha svenska kopplingar till terrorister där nere som bara, nej. Ja, det där är ju märkligt alltså. Och lustigt nog då, som vi poängterar häromdagen, då så har ju Sverige i stort sett ingen lagstiftning alls kring det där med att komma med väskor med pengar när man drar på det. Det är jävla konstigt alltså. Ja, jävla udda. Jävla udda. Mm. Det är väl att vi saknar konstitutionen, eller jag vet inte. Ja. Svårt att säga. Ja, ja. Det är många nu som är på det här med underlivsporslinsfamiljen. På tiden. Mm. Det stod ju till och med något sån här litet kåseri från Dagens Nyheter eller Svenskan igår, va? Och om bidéer. Jaha, är det visst? Nej, men så, det var, de försökte vara roliga sådär, så det bara inte roligt. Det var bara inte, sådär alltså. Det missade jag inte. Men det verkar i alla fall vara ganska hårt nu för de här
Biden-familjen och deras kriminalitet. Ja, alltså Big Joe själv säger ju att det mest liknar ett skämt. Undersökningen ska komma. En komedi tror han sa. Att, Och det är väl bra om de tycker det är roligt, för nu kommer det. Nu kommer det. Ja, visst. Precis. Och jag rekommenderar verkligen alla att vara så glad som möjligt oavsett vad som händer. Liksom, kan du så. Men ingen gillar att vara ledsen. Ja. Ingen NATO-standard utan piloter, skriver Dagens Industri. Alltså. Det var inte så svårt att en stort klärligt. Antal stridspiloter har tagit tjänstledigt. Alltså. Mm, det var det. Mm. Verkar inte modernt det här med krig. Alltså. Mm. Ja, men om alla krig ändå bara varit arrangerade spel, liksom, där man kontrollerar båda parterna. Och sen, då verkar det ju här jättedumt. Mm. Något helt otroligt jävla dumt faktiskt. Det verkar viktigt det här med att förstå det här med att den djupa staten existerar. Ja, jag tycker det. Alltså jag kan väl säga för min egen del, när jag väl förstod det, så jag upplever det som att nu förstår jag mycket bättre varför saker och ting händer som de händer i världen. Mm. Jag hade lite svårare för det innan jag förstod att det finns något vi kan kalla för djupa staten. Ja. Innan jag liksom fick en klar bild över vad det kan vara för något. Då. Du, den danska Vino, han publicerade då Nessun Dorma musiken med Pavarotti som tenor och sen en jättestor röd våg. Ingen ska sova. Ingen ska sova. Med andra ord, det här är en vecka nu. Nu är det veckaklockan. Nu är det vecka med ä. Alltså. Ja, nu är det vecka med ä är det. Mm. Stora bokstäver hela vägen också. Och utropstecken efteråt. Ja. Nu ska det väcka, så det ska väckas globalt. Ja, för det är väl så här då kanske på något vis att dels är det här valfusket då. Som är tydligen jättedokumenterat nu då. Det verkar så. Alltså. Inte bara av de amerikanska militären som har haft fingrarna på det här hela tiden. Nej, det verkar vara så att massa jurister och grejer har liksom för 20 miljoner spänn att vakta till och med sådär. Och man kan bara säga, jag tror inte nu, man har inte hört mycket från Sidney Powell de senaste 2 åren sedan 2020-valet. Men jag tror liksom inte hon har varit inaktiv. Nej, men jag tror inte att de har varit det. Nej. och den där serverna i Stuttgart, alltså jag är fan rätt så säker på att det finns någonting med det där. Och jag tror att Mike Pompeo känner till de här säkra husen som CIA har. Alltså. Och vi ska även inte glömma då, vilka var det som var över i Italien. Var det Pompeo och Barr eller var det bara Barr? Jag kommer inte riktigt ihåg. Men där fanns det där Leonardo. Ja. Och de grep väl nazister just idag eller går? Ja, just det. Mm. Eriksson har funnits där rätt länge också. Ja, inte så länge som vi påstår. Nej, inte om de får säga det själva. Nej, de har ändrat lite där. Alltså. Det är synd för dem att vi kollade upp det innan de ändrade. Ja, och det var synd att hovet hade kvar på sin sida att han var där och firade 100-årsjubileum. Attans att de firade det för tidigt helt enkelt. 18. Och sen är vi ändå i Italien. Och det gäller ju även när Leonardo var satellit. Och vips kommer Vatikanen i. Ja. Ja, och vips så är vi inne på dals igen. Ja. Men det är liksom bara ge mig något så alltså 2-3 led max så ska jag nog koppla det dit jag tycker det bör vara alltså. Men du, när det här kommer nu med att de har fuskat så här mycket på så bred front i så många medier då militären då tycker man inte då som civil människa då tycker man inte då. Jag skulle tycka som militär då att nu är det kanske inte läge att hävda att man försvarar konstitutionen och sen gör man ingenting. Nej, det kan man absolut tycka. Det verkar liksom vara ett trovärdighetsproblem här alltså. Ändå har de inte gjort någonting. Men samtidigt så är det ju liksom inte... Det är ju ändå inte officiellt accepterat valfuskande. Nej, så kan man ju säga. Men när alla kör ut så här nu... Ja, jag ser inte emot det på något sätt. Men då verkar det ju liksom... Ja, det verkar. Ni gör det. Sitter klokt. Det verkar... Du kan ju inte hålla på med det hur länge som helst. Vattnar djur liksom. Ja, visst, absolut. Sådär. Alltså, och det går inte att komma med nya snaskigheter varenda dag liksom. För då... Nej. Då verkar man helt imbecil som inte har gjort något tidigare. Ja, visst. Men om det nu har det här valfusket som säger och det ändå liksom inte då verkar räcka då för något, vad kan tänkas stoppa det för att få militären att reagera? Vad tror du om en PR-resident
som har sålt ut hela sitt land. Ja, alltså det är lite grann sådär. Och då visar det att samma ärkefiende sitter stenhårt ihop med det här intresset som är ett nationellt säkerhetsintresse. Panda Electronics. Panda Electronics, och det är Nasdaq, och ja, det är techmiljardärer. Och de här Wallenbergs connections till Kina, det är fan omskrivet. Det är både DN och Svenska Dagbladet. De åker ner dit när covid börjar och hämtar hem. Så de åker till Ukraina och hämtar hem laboratorieutrustningar där när det brukar låta. Kom igen nu! Ja, som sagt. Det här kommer att bli mycket, det är alldeles säkert. Det är redan mycket och det kommer att bli mer. Ja, vi har mycket mer att göra och vi har precis börjat att slåss, säger Ron DeSantis. Och det är väl ungefär så det är, va? Ja, det finns ingen liksom, något annat än seger alltså i det här. Nej, det är ju samma för bägge sidor alltså. Det är vinna eller försvinna. Mm. Definitivt. Så är det. Det går inte något annat. Jaha, tidavtalet är dränkt i lögner och alkohol. Den här Jonna Simmons. Ja, i Anders Lindbergs tidning. Ja. Ja, nej jag vet inte. Det där är ju liksom... Ja, det är som det är bara. Det är för de trugaste. Ja. Och jag vet inte om halvledaren är en värdig benämning ens på den där. Alltså. Nej. Vi får nog bara helt enkelt kalla han för barnhandlaren eller någonting. Ja, det är nästan så. Alltså. Det är ju lite beklagligt det där. Alltså. Det hade varit trevligt för han hade kunnat visa en plausibel förklaring till det som var. Men det tror man kan väl säga så här att det är ju ändå en ganska så stark indikator på vilken typ av korruption och moralisk undfallenhet som föreligger i de politiska partierna. När man i det här läget faktiskt gör Ulf Kristersson med det bagaget. Mm. Jag menar det här är ju det där är väl inget bra. Om tänk om det är ännu värre då. Kan inte liksom, då borde ju säkerhetspolisen lätta på den utredningen som liksom frikänner allting i det här. Det där ser ju inte så där jättebra ut alltså. Frågan är om det kan se sämre ut. Ja men det kan ju inte det. Ja, det är svårt att se alltså. Det skulle vara när det kommer filmmaterial där han förgriper sig på småbarn också. Ja, men ungefär så. Men, och det tror jag inte kommer, det hoppas jag verkligen inte. Och så kommer vi tillbaka till den här Kevin McCarthy då. Och han tycker inte att Adam Schiff och Eric Swalwell är några höjdare då. Ja, det är ju inte jag. Men det är ju inte jag heller, så det är inte det. Men frågan är ju alltså om inte då McCarthy har... Är han en rhino? Ja, han skulle kunna vara det. Det hade varit trevligt om han inte var det, men han skulle kunna vara det. Det är inte bra som republikan nu att ha kopplingar till den här jävla FXT eller den här krypto. Det är inte bra helt enkelt. Ja, nej, det där är ju liksom helt otroligt. Alltså. Som sagt, vi är inte så övertygade om varken. Nej, det har vi ju en kommentar också. Ja, han har fått pengar vid FTX heter det nog. Just saying. Tror inte han blir talman. Nej, det kan bli lite. Eller så blir han det för att det ska. Ja, man kan säga, blir han det så är det inte oplanerat. Så kan man säga. Så kan man säga. Då är det ytterligare någonting som ska till liksom. Då ska han dra med sig några troligtvis. Därför får han sitta på plats. Ja. Vi får se. Han får se. Ja, och vad ska man säga egentligen med de här valfuskerna? Så det är ju över hela planeten. Det är samma sak i Brasilien. Det är samma sak i Berlin, Myanmar. Men inte i Sverige. Nej, precis. Alltså. Ja. Danmark, Norge och Finland däremot. Fy fan vad de fuskar alltså. Men inte så. Helt okorrumperat. Ja. 10 fingrar upp till Gud. Ja, precis alltså. Maricopa County gjorde exakt samma sak 22 som de gjorde 20. Ja, stal ett val från en grupp lovande kandidater. Det fick till och med sin kandidat att hoppa över debatter som Joe Biden gjorde och gömde sig i sin källare alltså. Ja, men jag kommer inte ihåg Bidens valkampanj.
Ja. Ja, men det är ju också någonting, man såg bilder på bilder, Trump drog rally och tiotusentals människor, och Biden satt i en jävla källarlokal och ja, fumlade liksom. Och över 80 miljoner röstade på källargummen. Ja. Man bara, Ja, valfusk är en verksamhetsgren, alltså det är kärnan i strukturen för både demokratiska och republikanska etablissemang. Alltså. Ja, exakt. Det ska man, det är ju inte bara demokraterna som har fuskat genom åren. Nej. Det ska man ha jävligt klart för sig. Mm. Men det har väl troligtvis aldrig någonsin genomförts ett enda val utan fusk. Ja. Det verkar ju så, faktiskt. Ja, det är ju helt makalöst alltså. Mm. Ja. Det är helt otroligt, helt enkelt. Mm. Och det måste göras om. Ja, det måste göras om. Och det måste göras om transparent, helt enkelt. Alltså det handlar i grund och det förtroende. Måste ja, just. Och det är också, och det är väl det jag tycker jag ser där borta i USA. Sådär liksom, att de engagerar, de har verkligen fått engagerat folket där. Mm. För de måste ut och de måste rösta, de måste sätta in, de måste då kontrollera det, att det går rätt till och så liksom. Men skillnaden är ju då alltså mellan oss och USA då till exempel, det är ju att de har ju en konstitution i grund och botten som åtminstone ja, kan ha bäring på verkligheterna som den håller i det här. Mm, vi har inget sånt. Vi har ingenting. Vi har någonting som är ägnat att skydda de här globalistintressena. Mm. Det är vad vi har. Mm. Och ingenting annat. Och jag är inte så säker på att det är så bra. Jo, men om inte vi säljer vapen så gör någon annan. Ja, visst. Jo, visst, det är ju så, men... Men det är ju samma argument som liksom, eftersom det finns pedofil, om inte någon annan spänner på ungarna så... Ja. Ja, om inte jag gör så någon annan. Det är liksom, ja. Vad är det för jävla resonemang? Ja. Det är en styggelse att resonera på det sättet. Mm. Fan, då ljuger man verkligen för så här. Alltså. Och det är lika illa med korruptionen över hela linjen. Mm. Båda sidor och mittgången här. Det är teater alltså. Mm. Det är olika vingar på samma fågel. Så. Och det här vet ju ni alltså. Mm. Man kan inte strunta i det där om man ska försöka göra någonting åt den djupa staten. Det går inte. Det är liksom, det är som att stå och ropa på energier eller chakran eller vad fan. Ja, höjningar, uppstigning. Och jag menar, ja, vad ska man säga? Det här med självbetraktelse alltså. Mm. Jag liksom fattar inte riktigt hur det där sitter ihop alltså på det viset. Eller, jag kan ju livligt föreställa mig. Det är ungefär som det här med, ja, vad man säger, konspirationsteorier och konspirationsteoretiker som CIA driftsatte som begrepp och företeelse för att stigmatisera folk som kritiserade olika förehavanden som CIA ägnas åt då. Mm. Det blir lite samma sak. Ja. Alltså det här är ju, ja, det är ju det här new age-stuffet liksom. Men vi säger ju, emotionär självförståelse kallar vi det liksom. Va? Och vi säger ju liksom att det är inte det minst viktiga, absolut inte. Nej. Men det här new age-flummet som är ju här i år. Mm. Det har väldiga likheter med andra sådana här skitkulisser som CIA har skapat och skickat ut. Va? Mm. Ja. Och mitt problem är att många, alltså många av det är ju intressanta ämnen och liksom det är åt rätt håll och sådär, men det blir alltid så satans fluffigt, yvigt, poröst. Så det är liksom, va? Det är aldrig någon stadga i det liksom. Det är liksom, man får tycka lite som man vill, och det får man väl, men nu ska vi försöka beskriva verkligheten så exakt som möjligt så vi liksom får ett samförstånd här, va. Och ja. Men det finns ju massa sådana uttryck då, liksom, ja, carpe diem, fånga dagen. Men fan, försök stoppa den då. Ja, men ungefär. Liksom, och det låter fint, och det gör den. Och man, vad betyder sätten jag tänkt på? Vad fan innebär det? Det låter gott, det känns som bomullen trattar på. Det är bara det du är ute efter, liksom. Ja. Eller vad är det? Ja. Ja, som sagt, World Economic Forum, alltså. Och, ja... Schwabben, som ser ut som en James Bond-skurk liksom. En riktig företräder då fem generationers verka utan att synas. Mm. Ja, och sätt börja sätta på sig rymdkläder liksom. För säkerhets skull. Som man skulle vara med i Star Trek eller. Ja.
Ja, men det är ju för att kläderna är så, de är så breda så ja. De andra kan gömma sig där bakom. Ja. Det är så det är. Det där med World Economy. Alltså, då, man kan ju fråga så här. Alltså, Council of Foreign Relations då, som är liksom en rätt sådär inflytelserik grupp då, med de här utrikesministrarna som brukar har liksom haft lite kontakt med underrättelsetjänster och såna här grejer. Ja, men Hillary Clinton sa ju till och med när det mest praktiska med utrikesminister det var att hon hade dem en dörr ner i korridoren typ liksom. Ja. Det är på den nivån. Ja, sådär. Och då har ju de funnits inte obetydligt längre än vad det här World Economic Forum har gjort. Alltså. Men hur kom det sig att det funkar då? Alltså, var det inte konkurrens däremellan då? Jo, men de är för fri konkurrens. Ja, annars brukar de ju vara rätt mycket... Nej, de tror på fria marknadskrafter. Så jag är helt övertygad. Ja. Ja. Åh, nej, det där är det. Men man får fan tänka lite alltså. Sådär. Men sen med det sagt också, nu höll ju Schwab med något tal där på klimatet och de hade en nyss vad fan det var. Och då säger han liksom, han kör ju på sin då The Great Reset. Och det är en stor omvälvning och hej och hå, världen kommer att vara helt annorlunda 2030. Och det har han rätt i, absolut, men inte på det sättet. Men det har nog, alltså tidsplanen kan nog, det finns andra som har tänkt annat om 2030 vad vi ska vara än vad han nu tycker. Så kan man väl säga, va? Så kan man väl säga, ja. Och som sagt, den som tål den jäveln seriöst, jag vet inte. Ja, nej. Jag tycker att Fragglan är en dokumentär. Ja, då kommer vi väl in på det lite mer centrala då i det här. Skulle man väl kunna säga. Kan man faktiskt och säga. Den här historien med Skifu i Sundsvall. Varför är vi så jävla benägna att tjata om det där? Varför har vi tjata om den där Skifu-grejen i åratal liksom? Det är för att du är fanatiker. Ja, just det. Ja. Eller så kan det ha bäring på någonting om allt det här. Ja, det kan ju vara så här med den här Skifu-grejen då, till exempel. Att det kan vara som öppnat fönster. Och så kan det komma in en massa andra grejer. Skulle det kunna vara faktiskt. Som ett sånt här Sassman-fönster liksom. Ja. Skulle det kunna vara. Ja. Och sparkcyklarna är ju geofensade i Calcutta. Det har man ju dock sagt. Dock inte alltså. Telefonerna. Ja. Undrar om han, den här Peter Klemin där, om han kanske han känner till Oleg Deripaska. Det är möjligt, han, vad jag förstod så var han ju ändå i Skifu i typ 20 år. Ja, eller hur? Det är ganska lång tid. Det är lång tid, ja. Man kan nog utgå ifrån att han vet ungefär vem som har räckt ut vilken hand var någonstans. Man ska kunna tänka sig det faktiskt. Och då, som vi sa, när vi flaggade om Bodil därför ett par mysen där, så får vi nog fan öppna lite för att hon kan nog komma ut på topp. På topp. På detta faktiskt. Tämligen torrskåd skulle man kunna till och med i alla fall kunna säga. Lätt skamfila naturligtvis efter att ha varit politiker i det här systemet i det här landet. Det kommer man aldrig ifrån, va? Men det går fortfarande att göra rätta saker. Det är inte svårare att göra rätt saker i det här systemet egentligen. Så kan man säga. Eftersom det är mest rött. Förtroendet var förbrukat i alla fall för Klemin, säger man då. Men det är ju inte riktigt hela bilden det här. Alltså. Nej. Nej, alltså då har han skulle avskedas med omedelbar verkan. Ja, alltså. De har ett möte alltså där någon pressekreterare med har en färdig pressutskrift. Liksom, han skulle få gå på stört då. Och hon fick skriva om den under mötet. Och det slutade med att han fick gå på egen begäran och fick ett avgångsvedlag på 1,3 milla. 15 månader, arbetsfria månadslöner. Till och med, alltså, han hade ett färdigskrivet där han skulle få gå på, men då skrev de om det, ett snyggt avslut alltså, och 1,3 i fallskärm. Hur kan det bli så egentligen? Det är troligtvis för att de här kommunledningarna är väldigt snälla individer och att de förstod att Peter hade blivit lurad själv av och sådär. Okay. Liksom. Han var offer. Ja. Vilket man var... Och det var jättekonstigt allt det här alltså. Ja. Och det där är ju liksom, och när Sundsvalls tidning vill ha besked då från styrelseledamöterna om vad som hände, blir svaret i flertalet fall, och jag minns inte och jag uttalar mig inte och jag svarar inte på frågor i det här alltså. Och då kan Sundsvalls tidning ändå belägga då att
att Skifes bolagsstyrelse mörka fakta när de gjorde sig av med den här mutmisstänkte vdn alltså. Mm. Jo, det är en soppa, vet du. Mm. Man kan väl säga att jag misstänker att det är Bodil och Peter som är lugnast i den här härvan. Det tror jag också. Och jag tror att den här Peters advokat där som säger att det här verkar ju bara mest vara någonting från en kommunledning som är orolig för vad ska komma leda, framför. Liksom. Nu var det ju så här att det talas ju inte mycket om den här tiden före. Nej. Hur var det där egentligen? Mm. Började det bara så ena för 20 år sedan? Mutorna kom bara. Mm. Exactly. Där han åkte fast för. Längre bak i tiden allt som har varit tidigare. Mm. Hur var det då egentligen tror du? Ja, man kan ju faktiskt fråga sig om det här är början eller slutet på det här. Och jag vill påstå att det är precis som man avslutar den här artikeln i Sundsvalls tidning med. Alltså. Mm. Mm. Det är faktiskt en fin avslutning. Och ja, frågan är hur mycket styrelsen visste om misstankarna kring vd när beslutet om avgångsvederlag fattades. Och man har kartlagt då vad det här är för någonting. Och ja, och styrelsen tackar Peter för närmare 20 år och skriver bolagets styrelseordförande Johan Nikolaj ett odramatiskt pressmeddelande som inget avslöjar om vad som egentligen hade hänt. Alltså. Ja, det kan man ju tycka är konstigt kanske. Mm. Vad som inte berättades var att Peter Klemin abrupt lämnat Skifu efter allvarliga missförhållanden hade upptäckts. En kartläggning av misstänkt fusk och illojalitet från vdns sida hade pågått i veckor. Styrelsen hade suttit i flera uppslitande och snabbt sammankallade styrelsemöten. Det fanns avslöjande mejl som tydde på att Skifus vd struntat i regler och använt sin position och bolaget för egen vinning. Och jag tror inte det är hela sanningen faktiskt. Jag tror det här är en ja, riktig betestur helt enkelt. Ja, man kan väl säga så här. Visst, det kan stämma. Man kanske använt det för egen vinning. Men man ska nog inte tro annat att han har delat med sig av den egna vinningen. Han har spritt den lite sådär runt om. Ja, det kan jag tänka mig. Mm. Faktiskt. Han såg nog till att även andra vann på det där. Eller upplevde att de vann då för ögonblicket i alla fall. Ja, det här är ju helt otroligt. Här står det liksom innantill då att här har ju liksom hela kommunledningen och de här olika kommunala bolagen, de har ju liksom de är ju insyltade och har haft vetskap om det här. Och ändå så skriver de bort honom från allt i princip och ger han 1,3 miljoner. Den som inte fattar att hela kommunledningen är totalt genombruten efter att ha läst den artikeln, han har ingen bra läsförståelse. Ja, så är det. Ja, det där är konstigt alltså. Mm. Och man säger så här då, ja, det som skedde väcker två centrala frågor. Vad visste styrelsen om misstankarna när de lät sin vd gå med fallskärm? Och varför bestämde de senare att polisanmäla honom? Först, vad visste styrelsen? Det korta svaret är mycket. Mm. Ja. Och det kan man väl säga är lite speciellt alltså. Får man nog nästan säga. Och det blir en polisanmälan på det här då. Från revisorerna då, som kräver att kommunledningen ska göra det här. Och vad ska man säga? De verkar inte så där jätteangelägna. inte skurrsugna. Nej. Och inte det är konstigt så sådär. Ja. Ja. Ja, SD har tagit del av frågebatteriet som ställdes då från politikerna. Ja, de ställde ju liksom. Ja, flera frågor rör kopplingar till de personer som senare åtalas för inblandningen med utärman. Sundsvalls tidning kan konstatera att allt som ledde till åtal också berörs i de frågor som ställdes till Peter Klemin. Alltså. Mm. Vänta. Allt som ledde till åtal. Och då säger alltså styrelsen att vi tyckte inte vi hade tillräckligt på fötterna. Därför fick han avgångsvederlag och en fin uppsägning. Mm. Det var besvärande fakta. Det har berättats för Sundsvalls tidning om hur styrelsen fick se bilder på en storbildskärm som visade mejl
som kopplade vdn till det fjällprojekt som senare ledde till åtal för misstänkt grovt mutbrott alltså. Ändå beslutar styrelsen inte om polisanmälan utan om avgångsvederlag alltså. Ja, nej, de är så snälla. Alltså. Ja. De är väldigt, verkligen goda människor. Det verkar ju... Förlåtande skulle man kunna säga. Ja, men snudd ja, på. Ja, absolut. Fan, det är, och det är fan, alltså, ja. Det är gudomligt att förlåta. Alltså. Ja. Ja, de verkar ju snudd på gudomliga. Oerhört förlåtande människor faktiskt. Det... Ja, uppdraget gick alltså till revisionsbyrån KPMG Bolins där och i november när den rapporten är klar får Johan Nikolaus styrelsens uppdrag att snarast polisanmäla sin tidigare vd som hela tiden har förnekat brott alltså. Mm. Och så ja. Sista meningen. Därmed är bollen satt i rullning. Så är det. Jaha. Det är nu det. Nu är bollen satt i rullning. Den var ju satt tidigare. Men nu är det fan officiellt. Mm. Så är det. Och det är inte fotbolls-VM vi pratar om. Nej, ja, det är ju inte det. Alltså. Det är ju inte. Ja. Nej. Och det kommer ju alltså leda vidare runt resten. Va? In i... Ja. Och Stockholm lär inte komma sist därifrån. Nej, det lär ju inte det kommer. Vara. Och Bodil har ju liksom... Ja, hon varit socialdemokrat länge, vad jag förstår. Ja, ja. Jo då. Så. Och Socialdemokraterna i Sundsvall har ju av tradition en ganska så här stark ställning på Sveavägen 68. Och vilket ju kanske inte är helt förvånande då, när man tänker på i Norrland har vi vid Indien ja, och Sundsvall ligger där ligger ja. Och där ligger E14 och E4 och kablar och ja, järnvägar och, det är som det är. En utav de tre punkter som ska försvaras, va? Ja, visst. Så hyfsat viktigt. Ja, experten om växtmedicin kan vara positiv för vissa. Mm. Ja, det är klart den kan. Ja, det där är ju, som sagt, läkemedelsindustrin är vad den är. Ja, och det den behöver man inte liksom... Det är som inte förstår det efter den här jävla vaccinidiotin. Alltså, eller det där som inte ens förstår liksom att... Läkemedelsindustrin är inte intresserad av friska människor. Är det skitsvårt att begripa eller? Ja, man kan ju undra. Ja. Ja. När Korv-Johan där, Persson. Nej, jag tyckte han var rolig. Ja, inte jag som släpper in skiten i tidavtalet, nej, jag vet nej. Inte. Och med skiten så avser han helt enkelt Sverigedemokraterna. Rätt upp och ner. Sitt eget samarbetsparti då. Ja. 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 Men jag har inte hört Jimpan säga något om det och vi kallar för skit. Nej. Ja, så har vi ju i Brasilien. Ja, Bolsonaro. Ja. Eller Bolsonaro. Bolsonaro, ja, precis. Ja. Och han frågar, han... Ja, det är ungefär, hände samma sak här som i USA, helt enkelt. Ja, han får ju frågan om de stal valet i Brasilien som de gjorde i USA. Och han svarar, pretty much the same way. Mm. Absolut. Och det fick en labbetid då, liksom att... Ja, då är det mycket... röstningsmaskiner. Och faktum är att de har ju väldigt mycket röstningsmaskiner. Mm. Och ja, jag vet inte vilket bolag den kan tänkas vara som. Ja. Men man kan vara helt säker på att i bakgrunden finns det samma gamla vanliga. Ja, så är det bara. De som ändå finns i Brasilien släpper ingen över. Nej. Så är det. Så är det. Så är det. Sydamerika var inte Wallenbergs sista filial. Nej, det var det inte. Faktiskt. Ja, och vad ska vi säga? Ja. Ja, Arizona, Maricopa, allt det. Ja, precis. Det är ju lite som det är, va? Och Tokyo-borna uppmanas bära polotröja för att klara vintern, ja. Ja, ja, man ska också komma ihåg att det är i svensk media. Och man kanske ska fråga sig lite också, varför ska jag ens veta att Tokyo-borna uppmanas till att bära en polotröja? Ja. Liksom, hur kan det någonsin vara mitt problem? Ja, eller i min intressesfär överhuvudtaget. De får fan klä sig hur de vill. Däremot så kan man då, man kan ju reagera på en sak då. Då kan man ju reagera på, men vad konstigt, har de energikris där också? Ja, eller hur? Det är jävla världen, fan, helt plötsligt brist på ström överallt. Samtidigt, det är bara trenda liksom. Ja. Är det seriekopplat på något sätt eller? Ja. Ja. Ja, jävla märkligt det där då. Ja, jävla märkligt. Som sagt, det är lite speciellt alltså. Mm. 21 svenskar alltså gripna på Kastrup i år med miljoner i sina väskor och där är det betydligt andra straffrättsliga påföljder på den här typen av förseelse.
Och det säger väl bara att det går väl inte ut fler utpasserande från Sverige i Sverige. Det kan nog några så, måste vara. Ja, precis. Ja. Ja, det där är, det är ju bara liksom egentligen inte så mycket att säga. Alltså. Det är bara att konstatera att det är lite halv speciellt. Och den där fotbollshistorien alltså. Sportiga Frida är nere i Katarie och ska sätta luppen på dem. Mm. Ja, ja, men med det sagt så är hela det här jävla Katarspektaklet och allting, allt är det gjort för att exponera både det ena och det andra. Liksom. Mm. Det är, inte, ja, korruption är, kan man väl säga övergripande. Ja, det kan man säga. Kan man, ja. Ja. Och FIFA själva. Ja, avfärda kritiken. Vi borde be om ursäkt i 3000 år innan vi moraliserar. Och det kan man väl säga. Det går ganska bra i linje med vad hon, madame italienskan där. Det här med kolonialväldeska kan vara lite sådär. Liksom. Mm. Mm. Och några pride politiseringsflaggor, det skulle det inte vara enligt... Nej, det var ju några som inte ville det. De skulle bli straffade sportsligt tydligen. Om de hade dem ändå. Ja, ja, just det. Jag vet inte, hur straffar de någon sportsligt? Då tar du bort poäng. Då, eller? Ja, man drar bort poäng och sånt kanske. Sånt. För de drar in, det är inga lönavdrag i alla fall, för det hade nog vetit. Reinstate president Trump. Mm. Ja. Och det är ju också någonting då, det är Elon Musk då som gör en omröstning där på Twitter om Trump ska få tillbaka sitt konto. Ja, och då vinner han då med en knapp. Jag tror det var 52-48. 54-46. Ja, vi står det här, ja, men då var det 17 timmar kvar. Jag tror det blev 52. Okay. Men det blev ganska tajt liksom. Va? Och jag menar, det enda, slutsatsen man kan ta dra ut av det, det är att det verkar finnas lite bort. Ja, men ungefär. Men det skulle ju slutas med det, sa han då, ja, i samband med det här. Ja, det där är ju, med, vill du få reda på vilka botta, vilka konton blir aktiverade om en sån? Mm, mm. Det hade han nog tänkt på när han skrev det, ja. Det kan man nog tänka sig. Jaha, ja, det är det. Och det ska grävas lite grann i marken i Sverige, och det kan väl vara bra, tror jag. Ja, för fan. Faktiskt. Det är ju söderöver. Ja. Men de hittar ju en massa fångravar då liksom. Och de säger då att det lär förändra våran bild av historien. Det är det mycket som kommer nu. Behöver inte gräva i marken så mycket för att det ska göra. Det kommer ändå. Men det kommer, ja, men det kommer. Och Vattenfall utreder små kärnkraftverk vid Ringhals men säger nej till stora reaktorer. Jag kan väl säga så här. Den generationens... Kärnkraft är färdig haft. Ja. Så är det. Verkar helt konstigt alltså. Ja. Otroligt märkligt det här med att man kan ha atombåtar och så vidare. Ja, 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 ja. Och kunnat haft det liksom i snart 100 år, för fan. Ja, det där är märkligt. Ja, alltså. Ja, Kung Björn, Birka och Linköpings stift där, ja. Röksten. Ja, ja, igen som sagt. Och Anska, den här kyrkan som brann upp nere i Jönköping av ett blixtnedslag, fast det inte var någon oska där då. Mm. Och så vidare. Det var inte ens osksnö den gången. Nej, liksom. Det var ju inte det. Ja, det var märkligt. Men så säger jag, jag rekommenderar verkligen. Jag gillar dem. Tack så mycket för det som har gjort dem. Alltså. Jag tycker de är klockrena. Ja. Ja, och hon Carrie Lake där som... Ja, det var spekulationer då om... Det här blir ju liksom... Man spelar ju upp en konflikt inom republikanerna nu. Som också gör. Och den ena sidan spelar upp det för den saken skulle att de inte vill bli avslöjade som Reince då. Mm. Och de andra spelar upp den för att de just ska just, bli. Exakt så, ja. Så är det. Ja, det är fantastiskt. Det måste man ju säga. Ja. Och som sagt, det här med 80%. Det är ju det alltså. Iranierna är ju liksom inne på det här med att motverka mediekrigföringen alltså. Det här är liksom ingenting som jag har suttit och hittat på här för länge sedan då, sen suttit helt så. Det är inte så det är. Det var riktigt. Någon annan som hittade på det från första början faktiskt. Ja. Men det är inte heller riktigt sant. Det blev som det blev. Krigföringen är krigföringen. Det kommer liksom utkristalliseras vid ja, och det består utav så det. Så ja, precis. Så. Ja. Ja, och stod den lille barnhandlaren igen, ja. Ja, visst. Koamäls och
Barnhandlaren KU-anmäls av Socialdemokraterna. Ja. Nej, nej, nej. Han kan få en prick. Ooh, ooh. Ja, nej. Jag vet inte vad man ska säga egentligen. Man kan säga att Stefan Löfven hade nog 7 stycken för mig. Om jag inte minns fel. Och det var rekord. Ja. Men så är han inte statsminister längre heller. Nej. Så det fick han. Nej, just det. Nej, men han blir ju för fan ordförande för hela europeiska socialdemokraterna eller någonting. Ja. Ja, vi har inte hört det sista av den juken. Han kommer igen. Ja, Europa, ja. Ja, och hon, Elisabeth Holmes. Ja, med blodföretaget. Ja, blodanalys. Fick ju då, som sagt, 11 år och 18, eller ja, 8 hyfsat, miljarder i böter där. 8 miljarder? För att manipulera kursen. Okej. Okay. Ja. Ja. Kan ju tänka vad det kostar om man har haft bottar då? Och manipulera kurserna med dem. Nej, det kan jag faktiskt inte tänka mig. Det kan bli jävligt. Det blir alla pengar som finns och några till i så fall. Ja, men lite så. Ja. Ja. Ja, sådär. Och Epsteins... Ja, det kommer lite anhöriga, papper. Anhöriga, höll jag på, men det kommer ju en massa handlingar. Det kommer lite papper. De har släppt lite namn då. Ja. På, det var någon... ska vi säga, det var någon... hotell, amerikansk hotellrik, han ägde hotell och sånt, och han var dessutom då kusin med en guvernör i USA någonstans. Jag kommer inte ihåg vad hette, jag läste om det lite snabbt. Så, men ja, det kommer mera. Ja. Det gör det. Så är det. Ja, och den här Q-posten som man hänger upp sig på, det är ju bara vad det är då. Det är Runbäck Dominion, SOS Offices, ja, investigators, researchers och så vidare. Det är en radda med saker som är delar av den utveckling vi ser framför oss just nu. Och det här går naturligtvis precis som det ska och ingen annan riktning alltså. Det där med Sverige i det här alltså. Ja, det är det med Sverige i det här, ja. Jag tror det har man, varit en lång tid. Jag tror man med viss fördel nu kan hålla blicken lite lyftad alltså. Och i en mindre omfattning än hittills i alla fall snegla så mycket på vad som sker hemma i den meningen. Och kanske lite mer på vad har vi egentligen ställt till med i vår omvärld. För det är på något vis så att jag tror det är så som omvärlden uppfattar att vi borde resonera. Det tror jag faktiskt. Ja, alltså det är ju bra att veta vad det är man är medskyldig till. Inte minst när folk faktiskt kommer och upplysa någon om det, anklagar en för det kanske. Ja, nej, det är som sagt. Så är det. Det är men det är inte småskit och småpotatis. Nej. Det är lång tid och det är allt. Det är stort, det är globalt. Ja, det är det. Ja, det kommer... Det kommer bli intressant på svenska när de står. Ja. Faktiskt. Det är helt otroligt. Det får man se, som sagt. Ja. När trolldom vänder sig mot trollkaren. Ja. Jag vet inte vad det handlar om. Nej, men det är talesätt i Portugal. Ja. Och så, det... Man kan ju säga att när trolldomen vänder sig, alltså när systemet vänder sig mot sin skapare, när någon annan tar kontrollen över systemet, det är lika rött åt andra hållet. Blir du offer för systemet så är det liksom. Så är det. Men med det, Conny, så tror jag vi... Ja, vi är bra för vi får ju ganska så säkert... Ja. Ja, vi får se. Det blir en intensiv vecka. Det blir en intensiv vecka, ja, precis. Det har inte börjat på något annat sätt. Och jag börjar förstå lite smått varför det var så trögt att komma loss hemifrån och komma upp här. Jag har ju försökt några veckor tidigare, men jag har liksom inte fallit på plats och klickat. Mm. Och när jag väl gjorde det så kom jag upp här, ja, nu händer det fan grejer. Ja, det är som det är. Synkronicitet. Ni ska ha det största av tack som vanligt. Och, eller större ändå. Ja, och inte minst då framförallt som sagt var för att det hänger med och läser på. För det, jag såg det förra gången också. Jag tycker det är jätteroligt att läsa bland kommentarerna ibland. Alltså, så. Ja.
Fan, många bra kommentarer. Så var det inte när vi började med det här. Nej, det är fantastiskt. Ja, det absolut. Är det. Det är största av tack och en trevlig måndagkväll får vi väl tillönska er. Och så hörs vi ju senast på onsdag, men jag tror att vi hörs redan imorgon. Det tror du? Tror jag. Det ger sig. Ja, okej. Okay. Ha det bra. Trevlig kväll.